Oh my god, vilket coolt ljud. Det låter så mycket som att man kan inte se. Det är jättekult. Gud vad coolt, jag har typ aldrig sett så här. Okej, det här var coolt. Hej allihopa, välkomna tillbaka till kanalen. Jag hade bara tänkt att säga några saker. För att det känns som att det var typ, för det första evigheter sedan jag pratade i en video. Eller pratade, det har jag väl gjort såklart. Men alltså, det var länge sedan jag bara pratade så här med er. Utan alltså, jag har gjort massa serier och filmer och gått med det som gjorde mycket, så det var länge sedan jag bara pratade lite. Men jag hade bara, för det första hade jag tänkt säga tack så jättemycket för alla nya prenumeranter. Jag har snart 500 prenumeranter, eller hur mycket är kvar egentligen? Jag vet knappt själv. Jag gissar på att jag har typ har jag 400? Okej, 473 kanske? Gud, tänk om jag har rätt nu. Jag tror det. Det var inte så länge sedan jag kollade så jag borde ha rätt, men någonting sånt. Så det är väldigt nära 500. Men så jag vill bara först säga tack så jättemycket för det. Och sen så kommer jag fortsätta med mina serier, eller i alla fall med trillingarna som jag håller på med nu. Och i höst hade jag tänkt att det kommer ett avsnitt som handlar lite mer om Karin och så. Om ni kommer ihåg den serien, det borde man förhoppningsvis göra om ni har sett den. Och ja, för att jag planerar väldigt mycket av de serierna. Och trillingarna går vilse, jag hoppas att ni tycker om den. För att jag håller väldigt mycket på med den och jag har inte filmat klart allting, men ja, det kommer komma väldigt många delar framöver av den. Och sen Sämsta systrarna har jag gjort precis filmat klart de sista avsnitten som ni kanske sett, och den blev väldigt uppskattad vilket gjorde mig väldigt glad. Och ni ville ju att jag skulle fortsätta med den, och det får vi se hur det går med, för att jag har inte tänkt nu att jag ska fortsätta med den, men vem vet, kanske någon gång i framtiden kanske jag fortsätter med den. Det är väldigt många som har frågat om de får göra en liknande serie av Sämsta systrarna, alltså väldigt många. Jag vet inte, men jag har inte riktigt vetat vad jag ska svara. För det första så tycker jag att det är jättekul att ni alltså vill, alltså ni tycker om den så mycket så att ni skulle kunna tänka er att göra en liknande serie, att ni tycker att den är så bra. Det blir jag verkligen jätteglad för. Och jag har bestämt att ni får göra det såklart. För att jag tycker bara det är kul att ni, alltså, för det är kul att se också hur ni skulle göra en sån, alltså jag vet inte, men det är väldigt kul att ni vill göra en sån som jag har gjort, jag vet inte. Men då om ni nu ska göra en sån serie, alltså typ liknande som Sämsta systrarna eller typ, ja det gäller alla mina serier egentligen. Men då får ni skriva i typ början av filmen eller i slutet eller i beskrivningen, alltså var som helst, bara ni skriver någonstans vem ni har fått idén ifrån eller förslaget eller var ni har fått inspiration ifrån. För att då är det helt okej att ni gör det. Bara ni skriver vem som har typ kommit på det. Annars blir det kanske lite konstigt, jag vet inte. Så då kan ni skriva i början typ att, ja, förslag av LPS typ eller någonting sånt. Bara så att ni vet liksom. Men ni får jättegärna göra det. För att jag skulle jättegärna vilja se det också. För jag skulle tycka det var lite kul att se hur ni skulle göra den serien. Och så är det med alla mina serier. Man får göra likadant som mig. Bara man skriver vem det är ifrån. Eller vem, ja, vem förslaget är ifrån. För det är ändå jag som har kommit på allt det här i mitt eget huvud. I min fantasi, så det är inte så, ja. I alla fall, det kanske, jag vet inte hur, det blåser väldigt mycket så jag vet inte ens om ni hör mig. Men jag tycker bara att det är lite snyggt att stå här i naturen och filma. Eller jag tycker alltid det är snyggt i naturen, för allt är så mycket fina i naturen fast det blåser ju så mycket. Men jag har också tänkt säga en till grej. Och det är att den här petchumen som jag har just nu, den hade jag tänkt att ha, alltså jag har ju två stycken, vänta. Andra är faktiskt här. Alltså nu blåser det jättemycket. Ja, men den brukar jag alltid ha, den här på min profilbild och allting, och jag har haft jättelänge på min YouTube-kanal. Men jag hade tänkt att jag brukar, att jag ska, nu kan jag inte prata för nu blåser det för mycket. Jo, jag hade tänkt att jag, den här petchupen har jag när jag är hos mamma och när jag ska säga någonting eller prata eller göra någon video eller någonting. Då har jag den här petchupen att prata med. Och hos pappa så har jag den här i så fall. För att jag bor ju på två ställen som jag kanske sagt. För att jag har skilda föräldrar. Och då så, eller jag har typ sagt tusen gånger, men alla kanske inte vet det. De som är nya kanske inte vet det. Men ja, för det blir så krångligt att ta med dem fram och tillbaka. Inte som att det är så krångligt att ta med en liten petchup i väskan. Men alltså, det blir så, ibland glömmer jag liksom bort det. Och då blir det väldigt dumt och då måste jag ha andra. Så jag tänker att den här har jag hos pappa. Och det är alltså nu jag är hos pappa. Och den här är hos mamma. Så ja, så att ni vet bara. Och det var faktiskt allt jag hade tänkt säga. Så tack så mycket för att ni kollade på den här pratstunden, om man säger så. Och tack så mycket för alla fina kommentarer och likes jag får. Och att ni uppskattar mina filmer så mycket, det gör mig jätteglad. Och ja, nu så hade jag faktiskt tänkt att filma in en film där petchuparna går på ett nöjesfält. Så jag hade tänkt att bygga ett nöjesfält här i naturen, eller vad säga. Nej, men det kommer faktiskt bli väldigt kul. Jag vet inte varför jag fick den idén, men det är så, ja. Så jag hade tänkt att göra det nu. Så efter den här filmen så hade jag tänkt göra det. Och ni får jättegärna komma på förslag om ni har några förslag på
vad jag skulle kunna göra för video eller om ni har någon tips. Så att, ja, ni får jättegärna kommentera något om ni har någon tips eller bara vill skriva någonting. För jag blir väldigt glad att få kommentarer. Och som sagt så får ni får göra liknande serier om mina barn, ni skriver vem som har gjort den som jag sa. Tack så jättemycket för att ni kollade och glöm inte att ni jättegärna får prenumerera också. Det skulle göra mig jätteglad. Och tack så mycket för allt. Och ja, vi ses i nästa video. Hej då!